Hej och välkommen alla tittare till en videorecension som idag blir filmen Big Game. Det är en actionfilm som hade premiär 2014 och regisserades av finländaren Jalmari Helander. Filmen handlar om en amerikansk president, William Alan Moore, spelad av Samuel L. Jackson, som reser till Finland. Under resan flyr presidenten i en kapsel när man får veta om att de blivit attackerad. Presidenten lyckas fly och hamnar i en skog någonstans i Finland, där han möter en ung pojke som heter Oskari. Pojken är en jägare som hjälper presidenten för att komma undan terroristerna. Denna film upptäckte jag i en hylla i en videobutik en dag och funderade på vad det är för slags film. Senare en kväll när jag tittade klart på en film, Jurassic Park på TV3, visades Big Game efteråt. Jag blev förvånad att denna film är producerad delvis av finländare och engelskspråkiga personer. Filmen har många snygga filmade miljöer av Finlands skogar och berg, men tyvärr är denna film riktigt usel. Samuel L. Jackson spelar en riktig mesig president i jämförelse med hans andra roller. Vi förknippar honom som en riktig hårding i bland annat Pulp Fiction. Big Game har många larviga scener med Oskari och presidenten i olika situationer där de flyr från skurkarna, och Oskari är som en barnslig version av John Rambo. Jag undrar om Barack Obama har sett denna film. Det hade varit intressant vad han skulle få för reaktion om presidenten i filmen. Big Game från 2014 får betyget 1 av 5. Det var allt för den här gången och tack för att ni tittade.